På vardagarna är vi vana vid att se till det Dom Paula Ebby och Anna Brolin turas om att leda, efter fem. Men under de senaste åren har också Anna Brolin synts till i en rad andra sammanhang. I ett par år har Anna lett reality-serien Farmen, där deltagarna får kämpa sig genom en rad olika utmaningar ute på en gård, mitt i svenska sommaridyllen. Men nyligen kom beskedet att Anna kommer försvinna från ett av hennes program. Det var i ett pressmeddelande som TV4 meddelade att folkkära profilen inte kommer fortsätta leda, Biggest Loser. Stjärnan har lett TV-succén sedan 2015, men nu kommer istället Malin Stenbäck som bland annat lett Love Island och Big Brother ta över stafettpinnen. Många tittare ställde sig då frågandes till varför Anna inte kommer fortsätta leda succén. Och kort efter nyheten kom, bröt Brolin själv tystnaden. Jag jobbar fulltid med Efter fem och i vinter även fotbolls, VM så det går helt enkelt inte schemamässigt. Men det känns helt otroligt bra att grymma Malin tar över programmet. Hon kommer vara helt lysande och tillsammans med fantastiska Pisha och K är deltagarna i oerhört trygga händer, sa hon då till sajten Hänt. Och innan det är dags för Anna att bevaka fotbolls, VM går profilen nu på välförtjänt ledighet. Det är på sin Instagram som stjärnan delar med sig av hur hon och barnen åkt utomlands för att ladda batterierna, på höstlovet. Mot Las Palmas med fluga och hatt när fyraåringen själv får välja, skriver hon till en bild på sin son. Timmar senare delar hon med sig av bilder från när barnen slänger sig i poolen, och hon själv unnar sig ett glas bubbel. Efter packningsinferno, flyttinferno, flyginferno med två barn. Väldigt rörliga såg jag på denna känsla efter poolkull. We'll be right back.